Regnet som klarnar upp till helgen. Hej Rasmus! Vet du om regnet slutar innan söndag eftermiddag? Jag planerar en picknick. Hej! Vänta, jag kollar appen. Jo, det ser faktiskt bra ut. Regnet borde sluta på lördagskvällen. Verkligen. Det är en lättnad. Ja, lördagen verkar bli grå, men söndag är det uppehåll och lite sol på eftermiddagen. Perfekt för picknick alltså. Exakt. Temperaturen ligger kring 15 grader på söndag. Inte varmt, men helt okej. Jag tar med en filt, bara för säkerhets skull. Bra idé. Det kan bli lite blåsigt på eftermiddagen. Var planerar du att vara i helgen? Jag ska till mina föräldrar på lördag och är hemma på söndag. Kanske ser vi solen tillsammans. Ja, det hoppas vi. Tack för att du kollade. Självklart. Ha en fin picknick. Tack Rasmus! 4 ord från det här samtalet värda att minnas. Uppehåll betyder att regnet tillfälligt upphör och det blir torrt väder. Blåsig. Ett adjektiv som beskriver att det blåser mycket, att det är mycket vind. Lättnad. Känslan av att ett bekymmer försvinner och man kan slappna av. För säkerhets skull. Ett uttryck som betyder att man gör något extra för att vara förberedd. Bästa årstiden att besöka regionen. Ursäkta. Du verkar känna till det här området. När är bästa tiden att komma hit som turist? Absolut. Jag bor här och jag brukar säga att våren är den allra bästa tiden. Våren? Menar du april och maj? Precis. Temperaturerna ligger runt 18 grader. Det är grönt och blommigt överallt och det regnar inte så ofta. Hur är sommaren? Det verkar ju populärt att resa på sommaren. Sommaren är varm. Runt 25 till 30 grader. Men det kan bli trångt med turister i juli. Och hösten? Hästen är vacker med alla färgade löv, men det regnar mer från september. Temperaturen sjunker ganska fort. Då låter april-maj som ett smart val. Ja, verkligen. Du slipper körna och vädret är behagligt. Det är lagom varmt för promenader. Tack för tipset. Det hjälper mig att planera resan bättre. Varsågod. Kom gärna tillbaka om du har fler frågor. Det ska jag. Ha det bra. Trevlig resa. 3 användbara uttryck från det här samtalet. Lagom. Ett typiskt svenskt ord som betyder inte för mycket och inte för lite. Precis rätt. Trångt. Adjektiv som beskriver att det är fullt av folk på en plats. Inte mycket utrymme. Sjunker. Verb som används när temperaturen eller ett värde går ner gradvis. Frost i veckan. Och när man kan plantera. Hej. Jag ringer för att fråga om det fortfarande kan komma frost den här veckan.
Jag vill plantera ut mina plantor. Hej! Ja, det är en bra fråga. I natt och imorgon natt väntas temperaturen gå ner till -1. Det visste jag inte. Jag höll på att ta ut dem igår. Bra att du ringde då. Frost kan skada eller döda unga plantor på en enda natt. När är det säkert att plantera utomhus? Jag skulle vänta till torsdag. Från torsdag morgon är prognosen +4 som minimum och sedan stiger det. +4? Räcker det? För de flesta sommarblommor och grönsaker vill man ha minst +5 på natten. Torsdag-fredag ser bra ut. Och om det kommer en ny köldperiod? Håll ett öga på väderleken. Om det varnas för frost igen, täck plantorna med flis på kvällen. Flis? Det visste jag inte. Ja, ett tunt lager håller värmen kvar runt rötterna och skyddar blommorna. Det fungerar utmärkt. Tack så mycket. Det var väldigt hjälpsamt. Lycka till med trädgården. Tack. Det behövs. Öppnar löparbanan igen efter stormen? Hej! Vet du om löparbanan utomhus öppnar igen idag? Det var ganska kraftigt oväder i morse. Hej! Ja, stormen ställde till det lite. Underhållspersonalen håller på att kontrollera banan just nu. Okej. Vet du ungefär när de är klara? De siktar på att vara klara vid 12-tiden. Har de hittat några skador är det lite längre. Skador? Som vad till exempel? Grenar på banan, vattensamlingar eller om underlaget har lyfts av vinden. De kollar allt ordentligt. Förstår. Och hur vet jag om den öppnar? Vi lägger upp ett meddelande på anslagstavlan vid entrén. Så fort vi vet sätter vi upp det. Finns det någon backup om banan förblir stängd? Hallens löparband inne är öppna hela dagen. Det är alltid ett alternativ. Sant. Det är bra att veta. Jag tar en titt på anslagstavlan vid lunchtid. Perfekt. Förhoppningsvis är det grönt ljus till dess. Hoppas det. Tack för informationen. Varsågod. Lycka till med träningen. 3 uttryck från det här samtalet. Oväder. Ett kraftigt och störande väder med storm, kraftigt regn eller åska. Anslagstavla. En tavla på en offentlig plats där man sätter upp meddelanden och information. Underlaget. Den yta man springer eller promenerar på. Till exempel asfalt, grus eller gummi. Hettan på kontoret under en värmebölja. Rasmus, det är ju helt uthärdligt här inne idag. 35 grader ute och luftkonditioneringen räcker inte. Jag vet. Jag har suttit och svettat sedan 9 på morgonen. Koncentrationen försvinner helt. Det kan inte vara bra för produktiviteten eller hälsan. Nej, absolut inte. Jag tänkte faktiskt föreslå att vi frågar chefen om tidig ledighet på dagar som är varmare än 35 grader. Det är en bra idé. Kanske en timme eller 2 tidigare. Ja, eller möjlighet att jobba hemifrån när prognosen är extrem.
Det hade fungerat för min del. Jag är med på det. Ska vi skriva en gemensam förfrågan? Det tänkte jag. Fler underskrifter gör större intryck. Absolut. Jag pratar med Lena och Erik också. De klagar lika mycket. Perfekt. Vi samlar ihop oss och lämnar in något i slutet av veckan. Bra plan. Hoppas det löser sig fort. Nästa vecka är det varmt igen tydligen. Ja, jag såg det. 40 grader på onsdag enligt prognosen. Då behöver vi ett svar innan dess. Håller med. Vi skriver ihop något redan ikväll. 4 ord och fraser från det här samtalet. Värmebölja. En period av ovanligt varmt väder som håller i sig i flera dagar eller veckor. Ohärdlig. Något som är så jobbigt eller intensivt att man knappt klarar av det. Produktiviteten. Hur mycket man får gjort på jobbet eller i sin uppgift under en viss tid. Gemensam förfrågan. När flera personer tillsammans ber om något, vilket ger mer tyngd åt önskemålet. Åskväder på vandringslängan. Hej. Jag undrar om det är säkert att fortsätta min vandring. Det ser mörkt ut i horisonten. Hej. Ja, jag förstår oron. De där mörka molnen rör sig hit ganska snabbt. Hur snabbt tror du? Radarn visar att åskvädret kan nå det här området redan om 1 till 2 timmar. Jag är ungefär 6 kilometer från utgångspunkten. Hinner jag tillbaka? 6 kilometer på 2 timmar är tajt. Hur snabb är du? Jag brukar gå runt 5 kilometer i timmen i det här terrängen. Då har du lite marginal, men jag skulle ändå starkt rekommendera att lända om nu. Senast klockan 3. Varför klockan 3 specifikt? Eftermiddagsåsk är som värst mellan 3 och 5. Om du är ute på öppen mark, då är det farligt. Öppen mark. Ja, det sista kilometret är ju precis det. Exakt. Inga träd, ingen skugga, inget skygg. Blixt på öppen mark är en riktig risk. Okej, jag vänder. Bättre säker än ledsen. Klok tanke. Ha med dig kartan och gå den markerade vägen tillbaka. Det gör jag. Tack för varningen. Varsågod. Var försiktig. 5 ord från det här samtalet att ha med sig. Åskväder. Ett kraftigt väder med åska, blixt och ofta kraftigt regn. Horisonten. Linjen längst bort där himlen och marken möts. Dit man ser på avstånd. Marginal. Utrymme i tid eller plats som ger lite extra säkerhet om något tar längre tid. Öppen mark. Ett område utan träd eller byggnader som ger inget skydd mot väder eller blixt. Blixt. Det är snabba ljusblixten som uppstår vid urladdning av elektricitet under ett åskväder. En plötslig köldknäppe i oktober. Herregud, det är kallt idag. Jag förstod ingenting. Igår var det ju nästan 15 grader. Ja, det kom verkligen oväntat. Det är bara 4 grader nu. Och vinden gör det ännu kallare. Jag hade bara ett tunt lager på mig. Helt fel. Det händer lätt i oktober. Vädret kan svänga väldigt snabbt den här månaden.
Jag borde ha kollat prognosen på morgonen. Jag brukar alltid stoppa ner en tunn jacka i väskan från oktober och framåt. Bara för säkerhets skull. Det är ett smart trick. En tunn fleecejacka tar ju inte mycket plats. Precis. Och ofta räcker det med ett extra lager för att det ska bli okej igen. Hur länge håller den här köldknäppen, tror du? Jag såg att det blir lite varmare igen på fredag. Runt 10 grader. Men nätterna förblir kalla. Bra att veta. Jag ska nog köpa lite varmare strumpor också. Det är alltid en bra investering när hösten sätter in på allvar. Sant! Tack för tipset med jackan i väskan. Självklart. Ta hand om dig. 3 ord och fraser från det här samtalet. Köldknäpp. En period med ovanligt kallt väder som kommer plötsligt och varar ett par dagar. Svänga. Verb som används när vädret ändrar sig snabbt och oväntat till varmare eller kallare. När hösten sätter in på allvar. Ett uttryck för när den kalla årstiden börjar påverka vardagen tydligt. Nederbördsprognos för de närmaste 2 veckorna. Hej! Jag ringer från en gård utanför staden. Kan ni säga något om hur mycket regn vi kan vänta oss de närmaste 2 veckorna? Hej! Ja, vi har nyligen uppdaterat prognosen för den regionen. Vad gäller er? Vi har haft torka i 3 veckor. Grödan börjar lida och vi behöver veta om det kommer att ändras. Jag förstår situationen. Prognosen för de kommande 14 dagarna visar ungefär 40 millimeter totalt. 40 millimeter? Är det bra eller lite? Det är måttligt. Normalt för den här årstiden är 55 millimeter. Så ni hamnar något under normen. Och är det spritt jämnt eller kommer det i ett enda regn? Det verkar vara utspritt över 5 till 6 regndagar. Inget kraftigt skyfall. Mer som lätta till måttliga regn. Det är bättre än ingenting. Vilket datum startar det? De första regnen väntas på tisdag nästa vecka. Sedan ett par till mot slutet av veckan därpå. Bra. Då hinner vi förbereda bevattningssystemet om det inte räcker. Det låter klokt. Följ gärna vår dagliga prognos online. Den uppdateras varje morgon klockan 6. Det ska jag göra. Tack för hjälpen. Varsågod. Hoppas det löser sig för er. 4 begrepp från det här samtalet. Nederbörd. Ett samlingsbegrepp för allt vatten som faller från himlen. Regn, snö, hagel och duggregn. Skyfall. Ett kort men extremt kraftigt regn som faller på kort tid och ofta orsakar översvämningar. Torka. En längre period utan tillräckligt med regn.
vilket kan skada jordbruk och vattentillgång. Bevattningssystemet. Ett tekniskt system som används för att konstgjort tillföra vatten till odlingar och trädgårdar. Ska man ta med sig regnkläder till hotellet? Hej! Jag checkar in på fredag för 3 nätter. Ska jag ta med en regnrock? Jag vet inte hur vädret brukar vara här. Hej, välkommen! Ja, jag skulle rekommendera att ta med en. Det regnar ganska ofta på morgnarna här. Mest på morgnarna. Intressant. Ja, det är ett lokalt mönster. Korta morgonregn, oftast klart innan middag. Eftermiddagarna brukar vara fina. Så om jag planerar utflykter i eftermiddagen är det lugnt? I regel ja. Men ta ändå med ett litet paraply i väskan, bara för säkerhets skull. Vad är temperaturen under helgen? Vi väntar oss runt 19 till 21 grader. Behagligt, inte för varmt. Perfekt. Och om det regnar på morgonen? Finns det saker att göra inomhus? Absolut. Vi har ett spa, ett café och ett bibliotek här på hotellet. Och museet i centrum är 10 minuters promenad. Låter utmärkt. Jag packar regnrocken och litar på eftermiddagssolen. Det är en klok strategi. Ha en härlig vistelse. Tack så mycket. Utomhusexamen trots molnig prognos. Fröken Lindström, ursäkta att jag stör, håller utomhusexamen på enligt planerna? Det är ganska molnigt idag. Hej Rasmus! Ja, ceremonin genomförs som planerat. Vi har följt prognosen noga. Är det risk för regn? Det finns en liten chans till lätta skurar på eftermiddagen, men det ser ut att hålla torrt under ceremonins huvuddel. Vilken tid börjar vi? 2:00. Och vi räknar med att vara klara vid 4. Det riskfria fönstret är just det. Okej, bra planering. Ska vi ta med paraplyer? Jag ber alla ta med ett paraply, ja. Inte för att det behövs, men det är klokare att vara förberedd. Och om det plötsligt börjar regna mitt i? Då pausar vi och tar skydd under taket vid idrottshallen. Det är bara 30 meter bort.